Det kan vara tufft att sätta sig i skolbänken igen efter sommaren, men när det kommer Brynäs-stjärnor för att hjälpa till med både läxläsning och lite bus, ja, då går det lättare att plugga. Den här dagen är det NHL-proffset Jakob Silfverberg som tillsammans med Brynäs-backen Mark Zanetti och forwarden Patrik Westerholm som kommer för att besöka eleverna i klass 5 på Lillhagsskolan. De kommer mitt under mellanmålet och sätter sig vid ett bord för att låta barnen äta upp sina mackor. Men det är svårt att inte bli lite till sig när det kommer idoler in i rummet. Efter mellanmålet är det dags att gå ut och röra lite på sig. Fotboll på grus varvas med en improviserad idoltävling. I en bra start jobbar Brynäs med förebilder och för att ge barn möjlighet att vara med i meningsfulla aktiviteter på hemmaplan. Och det går inte att ta miste på att eleverna på Lillhagsskolan engagerar sig i leken och lärandet den här dagen. Det är jättekul för då får man leka och spela fotboll och hjälpa med läxorna. Och det är jättekul när de kommer och hälsar på. Det är väldigt kul. Det är andra gången här. Jag var här en gång förra sommaren och nu är jag här igen. Men det är alltid kul att få komma hit. Man får väldigt mycket energi av dem. De är väldigt glada. De tycker det är kul att se en. Och det är kul att få spela lite fotboll. Man får leka lite. Man får spela lite kort. Så att det ger en jäkla energi till mig. Och förhoppningsvis ger det en energi till dem också. I think it's great. We had this program kind of thing when I was playing in junior. And I think it's good to get to the back to the community and see the kids. And you know, see how they interact with us and make them have a good day and have some fun. So I think it's great. Kids sometimes, you know, they don't always want to talk to their parents or their teachers, so I think it's great that we can come in here and talk to them about stuff and you know, whenever we can help out or give any piece of advice, I think it's great. Det är bra. De hjälper oss med läxorna och massa andra saker och det är roligt. Vad är det som är roligt? De spelar fotboll med oss och ritar pärplattor. Vi försöker locka dem till att vara aktiva. Det är självklart en tanke bakom. Det är att få dem nu på fritid i alla fall, få dem ut av skolan och sluta hålla på med telefonerna, för det gör de ändå hela tiden. Så försöka sätta igång fotbollsmatcher, sätta igång andra ting som läraren inte har tid till, för de har så mycket annat att göra. De har maten, de har allt annat möjligt, grejer som händer, så att vi då kan avlasta läraren lite, det tror jag är jättebra. Jag tycker att den här dagen har varit jätteroligt för att vi har fått gå ut och spela fotboll och 15 och läka till dorm med dem. Det var jätteroligt. Vad tycker du om att de kommer ut så här och hälsar på er ibland? Jag tycker det är bra. Jättebra. Är ni klara? Ja, då börjar vi då. Nej.